Her står landene da. Her er Guinea. Ta et lite flashekort. Jag tänkte bara om du hade ägarna för bilen, har du ju det, sa det. Ja, du var ju förbi oss i ja, där blev jag och snackade med din lilla sida. Nej, vi var ute och gick, jag och Lena, en liten promenad. Argentina. Ja, det är det. Hur var det? Nej, vi är så mycket. Ja, just det. Schweiz var ju ganska tråkig, eller? Den är ju här. Är det den? Ja, den var la tråkig. Rumänien var la ganska... Ja. Sen är ju den här är ju ganska grym. Palestina är ju riktigt detaljerad. Nej, detta då. Nordkorea gjorde en tiger. Namibia var ju snygg. Schweiz var ju tråkig. Röd med massor med vita streck. Vad fasken. Jag tycker det är kul när de har gjort lite ögon eller sådana. För annars blir den ganska naken. Sverige, den har gått förbi. Ja, den kan vi kan ta den på vägen tillbaka sen.
Och här var ju Kuba, ja, han hade ju en cigarr tidigare. Mm, jag ser hålet där. Nå, är det den då eller? Ja, den var ju lite efter i Kina. Man går ju och kollar så dåligt. Ja, Japan. Ja, exakt. Indien kommer nog här borta, va? Eller vad är det här? Nej, det är Irland såklart, vad dum jag är. Kolla Irland här. Den var ju häftig. Det ser ut som en gris, ja. Irlands? Ja. Men de står i bokstavsordning, men nej, det gör de inte alls det. Det var många i här annars. Det där måste vara Bali eller? Ja, men då står det ju bokstavsordning. Ja. Gör de det? Ja. Och här var en lite, så här såg ju den svenska ut, lite mer klassisk björn liksom. Den svenska är här borta om ni vill kolla. Nej, den är inte där. Den är mer björn. Den står där borta. Bredvid den, vet du det? Gulbärsa. I pyjamas där. Ja, den kanske är lite gulrandigt blå i och för sig. Och så är det lite blommor. Ja, det var ju fin. Vad är det för melodi? Vad tyckte ni om björnen nu då? De var fina. Jag tyckte de var fina.